Jag tänker ofta på dig, din familj och dina vänner. Vad jobbar du med? Hur gammal är du? Och vad har du för intressen? Kanske har du fått ett nytt jobb, planerar en flytt. Eller så låter du bara vardagen flyta på. Och det är nästan det som är det värsta. Jag vet att du, precis som jag, just nu har ett liv. Du, min blivande donator.